Ja. Killar, kom bort! Jag har fått en vänkan! Lugna ner! Jag ska ha nytt. Här då! Här då! Här då! Yeah.
Sked upp, upp, upp! Jättebra, Axel! Bra, Axel! Vilket jävla lin. För att vi ska väcka kameramannen här. Ja, nu. Just det. Ni hejar på IFK, va? Kan du tro det? Ja, det är
Killar, bra IFK, kom igen! Ropa Axel! Jag är på fötter Axel också hela tiden.
Riktigt rättvist nu. Thank you.
Ja, då är det nycklarna. Behöver du komma in? Kom igen nu IFK! Kom igen nu grabbar! Stoppa honom. Ja. Ha det lugnt. Ja, han har bestämt. Det var kasta långt, kasta långt. Spel bara på fötter, Axel. Mycket bra! Kom igen nu! Där ja!
Axel! Jättebra! 20, 20! 20 mellan er! Jag vill inte ha någon.
Ja. Kom igen då, så kör vi, så kör vi. Så. Ja. Tack. Ja. Kom igen, kom igen. Hela bollen. Bra. Kom igen, kom igen. Nej då, vad händer nu då? Ja, det är bra. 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 Ja, det är bra.
Simon, du kan gå! Kolla Filip! Ja! Spela bredare nu, gubbar. Bredare. En revansch. Ja, det är mycket märkligt. Jag har bara en chans på mitt fördel. Kom igen, kom igen! Kom Eller hur? Här då, domaren. Där är det bra, där är det bra.
Hey, Fabbe! Kom med.